Åh, fredag. Då kör vi lite fredagsuppdatering. Och ja, vi skiter i OMX30. Jag fick igenom den igår där, men om vi tar Dow Jones direkt gör vi. Just ja. Så ja. Det var väldigt grönt igår för både Dow Jones och USA. Och jag hade ju en botten där, 13, utritat. Men jag tar bort den gjort nu. Kan vara tanke, men jag kom in en 19 april här. Vet jag har mest kikat på OMX30 i veckan. Så det har jag missat här nu. Men 19 april i alla fall. I alla fall, vi har en högre botten. Och det är ju 3 månader exakt. Det är jävligt positivt. Och jag säger inte att det kan bli mer på uppsidan nu, men det finns en möjlighet till att det kan gå väg uppåt nu då. Och ja, det kan jag visa. Vi kollar in. Ska vi se. Där. Ryssland har varit, ja, väldigt bra och trada med datum. Och de här köpsignaler här då, som jag har nu då, har jag köpt med fond. Jag tror jag köpte i East Capital Ryssland. Och som exempel här nu då, om vi går tillbaka till 2016 nu då, så var det ju en trendlinje här. Och när han bröt sig ur den, då köpte jag i den fonden första gången då, på den dagen där. Och sen köpte jag när det blev grönt igen där. Och sen hade vi en högre botten 10 maj, 11 februari. Då köpte jag igen. Sen hade vi en högre botten 16 juni jämfört med 15 mars där. Då köpte jag igen och Heiken Asher slog om. Sen fick vi en datum här 6 juli här. Och det är ju högre botten än den 5 april. Då köpte jag igen. Sen kom det in en högre botten 16 september. Hiken slog om. Då köpte jag igen. Och det är jämfört med tandbotten där i 15. Och vi har 16. 16. Sen här 4 november köpte jag igen när Hiken slog om. Då har vi en högre botten 3 augusti där. Så har vi en andra. Där då. Sen kom det in en botten på 27 december, Hiken slog om. Och det är ju högre botten jämfört med den där. Sen 23 januari, Hiken slog om. Och det är en högre botten än 23 maj. Sen 9 mars, Hiken slog om där. Så det är ju högre botten jämfört med 10 och 11. Det är så jag arbetar med datum och sånt. Och här är ett bra exempel på hur det funkar. Och man får ha det baktanken att det finns en möjlighet till att det kommer med på uppsidan när den kommer in så här datum. Det här nu, jag vet inte om jag har haft jävligt stor tur, men
Det är så jag kollar in med datum och allt gör jag. Nu får vi se här, nu har ju den gått ner här men. Jag väntar in och ser. När hajken slår om till grönt igen här, då kommer jag köpa igen i fonden. Så får vi se vilken datum det blir. Om det blir någon datum som passar in med de här då exempel. Men, vi får ha tanken att han har gjort högre botten, toppar lite in här. Drar iväg. Och här, alltså det blir ju en trendskifte kan man säga. Jämfört om man drar en trendlinje. Vi gör så. Perioden är lägre botten och lägre topp. Så det kan vara så att Ryssland kanske vänder ner för en större rekyl. Jag för mig. MA200 kommer också här. Så det kan ju bli en liten sväng ner igen här och sen vidare uppåt då. Men ja, jag kan ha koll på Ryssland mer kan jag ha. Så kan jag. När jag köper så. Jag tappar av mig lite här nu, men i alla fall. Det visar ju grönt nu idag här. OMXS30 stängde ju på 15,68 och det ligger nu på det är 15,71. Och det öppnade i natt 15,69 då. Och det är som vanligt dygnet runt på den här och 9 till 5,30 på den här. Och bägge på real time. Jones, jag kollade in där ja. Vi hade ju, ja vi tar in igen. En högre botten jämfört med 19 januari. Och 3 månader exakt. Det blir reaktion. Sen är det. Jag vet ju inte om det blir jättestor reaktion. Att dra iväg som, ja. I bomben nu. Det kan räcka med en sån reaktion. Det är bara. Och sen vänder ner. Och vidare neråt. Men vi har gått över. Vi tar i line charge. Har ju dragit här. Det smeker väldigt topparna här. Och vi gick ju över den. Och nu igen nu då. Och jag har ju en trendlinje. Som går för den toppen. Och så smeker jag av den toppen där. Nu har vi closat ovanför den linjen har vi gjort. Plus den och ovanför den botten där. Det ser väldigt bullish ut för mig tycker jag. Men det. Vi får se vad som händer. Här är också exempel på datum. 30 och 31. Det kan komma med på uppsidan. Och det gjorde det här. Vi hade en botten 27. Och en botten 27. Det blir neråt. SP500. Kollar i line charge vi direkt där. Jag har ju dratt. Det vet jag om. Toppen där och toppen. Toppen upp och toppen där. Till den där. Vi har ju stängt ovanför där en gång. Men den verkar vara en stark. Trendlinjen så han drog iväg uppåt där. Så han har ju dratt
Trallinne till Dan där. Och nu de två topparna ihop där. Tar man Candlesticks. Titta vad snyggt, vet du. Förbannat bra, vet du. Herregud vad bra det blev. Tänkte vi kollar in Russell. Fan, ja, skitsamma. Varför är man andra väg 1, ja, skitsamma. Här är ett exempel då. Då har han brutit den trendlinjen. Gjort en högre topp mot den. Nu är det första signal på att det kan bli en trendskifte. Men när det gör han en högre botten här så han går ner och drar iväg. Då har vi ett trendskifte som troligen går uppåt. Men det är en bra tag till. Den toppen jag dratt där går ihop med den botten. Och sen är det topp där och lite, man får tänka som en zon nu då. Och sen har jag dratt här in med den toppen där. Men det är den. Han gick upp precis och hälsade lite på den jorden. Han gick och gick tillbaka. Men det är den. Det är ju i rangens högsta. Det får jag visst, det är här också. Men det är mer toppar så troligen är det ett större motstånd här nu då. Så det ska bli intressant att se vad som händer idag. Och nästa vecka. Om valet i Frankrike har något betydelse. Mm. Sen är det, jag har inte läst på så mycket Frankrike, men det är två val. Första delen är ju nu den 23 april och sen kom andra valet 7 maj. Mm. Jag får med det var så. Ni kan läsa själva lite, se vad. Så att jag bara svamlar som vanligt. Ja, men vi får se. Det ser grönt ut. Allt kan hända i öppningen. Nu hade vi ju även terrorattack i Frankrike i natt där. Så vi får se vad som händer. Vi kollar in Frankrike här, gick det ner i tisdags där. Och nu är jag tillbaka typ i samma nivå som den kallsticken där. Mm. Vi nöjer oss så. Så syns vi till helganalysen. Annars lägger jag ut lite igen efter stängningen. Men annars tar vi det imorgon istället, så lördag. Jättebra. Mm. Amen. Hej svejs.